Hei, jeg heter Jonas Wimel von Malte. Jeg er født og oppvokst i Piteå. Jeg jobber på et företag som heter Sunpine AB. Og vi håller på med at tillverka biodiesel fra tallolja. Den her biodieselen da, den säljer vi idag til et företag som heter Preem. Under stedstiden var det jättesätt att stå inför folk och prata. Jag var lite skygg på ett sätt, lite blyg. Och det trivs ganska bra att sitta i mörk håla och beräkna och sådana saker. Det var ju precis så jag började på Sunpine också, men jag har ju förändrats mycket som människa. Mer och mer har jag känt att det är skitkul att prata. Det är skitkul att träffa människor. Det tyckte jag inte från början. Så att säga. Men det är ju något spännande, för du vet inte riktigt. En beräkning och en sak är ganska fast, men en människa är ganska... Det är en helt annan ekvation, så att säga. Och så nu idag så har jag en helt annan karriärbana. Jag jobbar mycket med människor och att utveckla människor framför allt. Vad den jobbar med, så finns det människor som har drömmar, hopp och att hitta detta hos människor. Det är fascinerande. Tredje året så fick vi chansen att praktisera och vi tog kontakt med olika företag och sökte helt enkelt platser. Och de flesta stora företagen brukar ta emot, för att det är ju ett sätt, för det första är det ett bra sätt för företaget, det inser man ju idag, att få känna på en människa, att klämma och känna, som jag brukar säga. Men det är en jättebra chans för både som elev och även som arbetsgivare att faktiskt få se möjligheter i människor, så att säga. Och framförallt, vad innebär det att vara på en arbetsplats? Det är liksom den stora variationen som finns i att man har gått en utbildning, så att säga. Att man har en bra grund att stå på och så kan man ta sig an nya möjligheter, så att säga. Men det viktigaste av allt är att man är där för att visa att man kan lära sig. Och det man får med sig, det är ett betyg på att jag kan lära mig. Och det är liksom, det finns jättemånga som inte är utbildade som kan lära sig på ett väldigt bra sätt och skulle kunna bli en ingenjör vilken dag som helst. Det är inte alla som kan, och då har man ett papper i handen på att jag kan lära mig. För det måste man ändå göra, vars man hamnar i Sverige eller i världen.